Gott folk, hoppas ni mår bra idag. Det gör jag med. Nu tänkte jag bara visa det här spinnspelet som jag har lärt er. Så. Nu har vi alla. Vad tycker ni? Spela spelet. Så här har vi då. Den ser ut. Ja. Det ser ut. Ja. Ser ut. Då går vi vidare. Då tar vi tvåan. Det är väldigt svårt att jag spelar. Jag tränar och tränar. Så ser det ut. Så såg det ut. Hoppas ni också klarar det här spelet. Det gäller att öva. Träna och öva och öva. Tills man kan det sen. Så hoppas ni kan detta sen. Ja. Så det är bra spel. Här och spin. Så hoppas ni tycker om detta. Ja. Så får ni ha en riktigt härlig dag idag. Ute i solen. Hej då.